Motion 334 av Hampus Hagman, Kristdemokraterna. Stöldligornas framfart i Sverige. Ordet går först till finansminister Magdalena Andersson. Varsågod. Herr talman, Hampus Hagman har frågat mig hur regeringen planerar att omarbeta förslaget i promemorian Ändringar i smugglingslagen. Tullverket ges en utökad möjlighet att ingripa mot brott för att bemöta remissynpunkter som framförts om förslagets effektivitet. Hampus Hagman har även frågat mig om regeringen planerar att på andra sätt agera för att stoppa stöldligornas framfart. Regeringen är fast besluten att slå tillbaka mot de internationella stöldligorna. Polismyndigheten, Tullverket och Kustbevakningen har genom det uppdrag om insatser mot utländska stöldligor som lämnas av regeringen fått till stånd ett bättre samarbete i det praktiska arbetet. Myndigheterna använder sig av gemensamma utsättningar, mer samordnat underrättelseutbyte och gemensamma operativa arbetsgrupper vid gränspassager. Myndigheterna meddelar att samarbetet kommer fortsätta även nu när regeringsuppdraget har slutredovisats. Regeringen har också i regleringsbreven för 2021 för dessa myndigheter angett att myndigheterna ska redovisa hur samverkan har fortsatt att utvecklas i syfte att förhindra och försvåra för internationella brottsnätverk att bedriva kriminell verksamhet i Sverige. Regeringen har därtill inrättat ett särskilt sändebud mot organiserad brottslighet för att stötta svenska brottsbekämpande myndigheter i internationella kontakter. Det krävs en ständig dialog med ursprungsländer om hur tillämpningen av lagstiftning, regelverk och praxis kan stärkas. Sverige samarbetar också aktivt med andra EU-medlemsstater för att komma åt de internationella brottsnätverken. Kampen mot internationella stöldligor måste prioriteras i EU:s brottsbekämpande arbete. Det stämmer att Tullverkets verksamhet är koncentrerad på införsel av varor och det beror på att fler varor är införselreglerade än utförselreglerade. Och det är även i fortsättningen prioriterat att stoppa vapen, narkotika och sprängmedel från att komma in i landet. Men det kommer regeringen inte att kompromissa. Men med förslagen i promemorian kommer Tullverket samtidigt kunna bidra med ingripanden mot stöldligor. Tullverkets brottsbekämpande befogenheter är i första hand kopplade till ansvar för gärningar som rör införsel till eller utförsel från landet av varor som återfinns till stor del i lagen om straff för smuggling. Det händer dock att Tullverket i sin kontrollverksamhet stöter på misstänkt brottslighet som inte ingår i myndighetens ordinarie verksamhet, till exempel utförsel av stöldgods. Förslagen i promemorian ger Tullverket de verktyg myndigheten behöver för att i dessa situationer snabbt och effektivt kunna ingripa mot den misstänkta brottsligheten. Regeringen har också tillsatt en utredning om effektivare polisiära åtgärder i gränsnära områden. Utredningen ska ta ställning till om det bör göras lagändringar för att effektivisera brottsbekämpningen i dessa områden. Det kan bland annat handla om ändringar när det gäller möjligheten att bedriva kamerabevakning och befogenhet att använda tvångsmedel som kroppsvisitation och genomsökande av fordon i brottsförebyggande syfte. Utredningens förslag ska i första hand avse Polismyndigheten, men i en utsträckning det är motiverat så kan förslagen även gälla andra myndigheter, till exempel Tullverket. Uppdraget ska redovisas i september i år. Att bygga ut Polismyndigheten det är ett av regeringens viktigaste uppdrag. Därför har regeringen under mandatperioden kraftigt ökat myndighetens anslag, startat två nya polisutbildningar, initierat en ny snabbare antagningsprocess till utbildningen och arbetat för att öka attraktiviteten i polisyrket. Målet är att Sverige ska ha 10 000 fler polisanställda år 2024 än vad vi hade vid ingången av 2016. Enligt Polismyndighetens prognos kommer målet att nås och antalet poliser per capita kommer 2024 vara högre än 2010. Jag bedömer därtill att en allmän översyn av den lagstiftning som styr Tullverkets arbete och befogenheter, inklusive samarbetet med andra myndigheter, är motiverad och förutsättningar för en sån översyn bereds därför för närvarande i Regeringskansliet. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Hampus Hagman, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag vill börja med att tacka Magdalena Andersson för ett utförligt svar på mina frågor.
Delar av det här är vi ju helt eniga om. Det gäller inte minst behovet av fler poliser och fler utbildningar för poliser och att det krävs ett aktivt EU-samarbete för att komma till rätta med internationella stöldligor. Samverkan mellan myndigheter lyfts också fram och det är förstås viktigt, men ärligt talat så är ju det helt grundläggande att statens myndigheter pratar med varandra. Allt annat måste ju ses som ett misslyckande. Frågan om Tullverkets befogenheter har ju debatterats flitigt under många år nu och det finns goda skäl till det. Därför att en stor del av de stölder och inbrott som sker i Sverige begås av internationella brottsnätverk. Det handlar om brottslingar som kommer hit för att begå brott och sedan lämna landet så fort som möjligt. Flera organisationer, Stöldskyddsföreningen, Svensk Handel och Svensk Försäkring och många andra menar att dessa ligor varje år kunnat begå hundratusentals brott i Sverige. Stölder för flera miljarder kronor varje år. Butiksstölder, stölder av båtmotorer, bildelar, inbrott på byggarbetsplatser och mycket annat. Enligt polisen står stöldligorna för drygt hälften av alla bostadsinbrott och en stor del av stölderna från äldre. Det här är verkligen ingen liten fråga. Det krävs krafttag. Och då är det givetvis så att det krävs en mängd åtgärder som berör flera olika myndigheter. Och som sagt, Magdalena Andersson pekar på några av dessa och i sig är det många bra åtgärder. Men på initiativ av Kristdemokraterna och Moderaterna så beslutade riksdagen i december 2018 att regeringen skulle ta fram ny lagstiftning som ger Tullverkets personal ökade befogenheter. Regeringen skickade ut förslag på lagändringar i höstas och en mängd remissinstanser har nu svarat på detta. Och i de svaren så framgår det tydligt att det som hittills föreslagits inte kommer att räcka till. Tullverket föreslås få befogenheter att hålla kvar misstänkta personer och stöldgods som upptäcks i samband med ordinarie tullkontroller. Men eftersom ordinarie tullkontroller i princip alltid görs vid införsel av gods så kommer Tullverket inte kunna upptäcka stöldgods som är på väg ut ur landet. 2019 var det bara 350 av cirka 25 000 kontroller som tullen gjorde vid gränsen som avsåg transport ut ur landet. Det är knappt 1,5%. Om man till exempel får en båtmotor stulen så måste man ha en sagolik tur för att tjuvarna ska åka fast i en av de här kontrollerna. Finansministern svarar att förslagen i promemorian ger Tullverket de verktyg myndigheten behöver för att i dessa situationer snabbt och effektivt kunna ingripa mot den misstänkta brottsligheten. Och i dessa situationer syftar alltså på de 350 kontroller som avser transporter ut ur landet. De internationella stöldligorna darrar knappast av skräck av den här förändringen. Finansministern och regeringen kan ju knappast vara nöjd med att det ser ut så här. Enligt organisationen Larmtjänst skulle problemet kunna åtgärdas genom att utförsel av stöldgods hade räknats som ett smugglingsbrott. Då hade tullen fått fulla befogenheter att göra stickprov, gripa och beslagta stöldgodset. Och om regeringen inte är nöjd med den rådande situationen, hur kommer det sig att regeringen inte överväger detta och gör utförsel av stöldgods till ett smugglingsbrott? Tack och förlåt. Tack för det. Då går ordet till finansminister Magdalena Andersson. Varsågod. Fru talman, jag tycker det är väldigt bra att det finns ett stort engagemang i den här frågan också i riksdagen. Därför att det är ett mycket stort problem med de internationella stöldligorna. Det är precis som Hampus Hagman pekar på. Stort problem för de handlare som vars butiker berånade, men också för privatpersoner som i vissa fall vid upprepade tillfällen ser sina till exempel båtmotorer stulna, men också bildelar. Och precis som Hampus Hagman säger så är det här inte ett litet problem. Och det är också därför som regeringen har vidtagit en lång rad åtgärder och också fortsätter att göra det. Den myndighet i Sverige som är bäst på att stoppa stölder och jaga stöldgods, det är Polismyndigheten.
De är utbildade för att göra det, och svenska poliser är ju proffs på att både försöka förhindra stölder och förhindra stölder och naturligtvis också beslagta stöldgods. Tullverket har ju en helt annan utbildning och har ju andra arbetsuppgifter. Det vi gör med det här nu är att Tullverket utför sina arbetsuppgifter, så har de då också möjlighet att, om de påträffar stöldgods, kunna kvarhålla det och inleda undersökningar på ett sätt som att det tidigare kunde ha gjort. Men vill vi ha ett effektivt bekämpande både av att stölder ska begås men också att jaga stöldgods, så finns ju en yrkeskår som är proffs på att göra det i Sverige. Och det är polisen. Och då blir frågan, om vi nu menar att Tullverket ska göra det här istället för polisen, varför ska vi inte använda de som är riktiga proffs på det? På just det här. Tullen är ju proffs på sina arbetsuppgifter, och det är det de är utbildade för. Varför är önskemålet att inte använda de som är utbildade och proffs på att jaga stöldgods? För alla de här stickprovskontrollerna och allt det som Hampus Hagman pratar om, det har ju polisen fulla befogenheter att göra idag. Sen behöver polisen göra mer. De kanske behöver ytterligare verktyg. Vi kanske behöver närmare samarbete. Och vi behöver många fler poliser som just nu utbildas. Men det är väl ändå, det finns väl ändå en poäng med att de som är proffs på att jaga stöldgods är de som har den huvudsakliga uppgiften att göra det. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Hampus Hagman. Varsågod. Fru talman, ja, Magdalena Andersson har rätt i att det finns ett engagemang i riksdagen för de här frågorna. Det är ju faktiskt så att regeringen har lagt fram det här förslaget därför att det kom ett tillkännagivande från riksdagen som kom till på initiativ av oss kristdemokrater och Moderaterna när vi röstade igenom vårt budgetförslag för drygt 2 år sedan. Det är därför som vi står här och debatterar det här idag, och det finns definitivt ett engagemang i riksdagen. Jag undrar om det verkligen finns samma engagemang för de här frågorna i regeringen. Magdalena Andersson har ju rätt i att polisen är proffs på detta. Att polisen behöver bli större, polismyndigheten behöver bli större, och att vi behöver utbilda många fler poliser och ge de poliser som finns mer resurser att bekämpa, förebygga brottslighet. Allt det är jätteviktigt. Det är vi helt eniga om. Men för den sakens skull så kan ju också Tullverket bidra i mycket högre utsträckning om de får rätt verktyg, om de blir tillräckligt många för att göra det. Kristdemokraterna har ju föreslagit att Tullverket och Tullverkets personal ska få ökade befogenheter på flera sätt. Få en att se över den utbildning som vi har av tullens tjänstemän, så att tullens tjänstemän kan agera mer polisiärt. Vi kristdemokrater anser ju också att Tullverket faktiskt behöver flyttas från Finansdepartementet till Justitiedepartementet och inriktas mer mot brottsbekämpning. Alla de här sakerna kan Tullverket göra betydligt bättre om de får mer resurser och fler befogenheter. Det är också därför som vi kristdemokrater för 2 år sedan gjorde ett stort tillskott till Tullverket på 90 miljoner kronor. Vi har bidragit till att förstärka tullen. Vi vill att tullen ska kunna göra ännu fler saker. De förslag som har lagts fram nu, de missar målet. Och jag tycker att det är under all kritik att det först tar 2 år att agera på det här tillkännagivandet från riksdagen. Och när regeringen sen väl har gjort det, så är det icke-förslag som inte kommer att leda till att man kommer till rätta med den här brottsligheten på det sätt som hade behövts. Och jag tycker att Magdalena Andersson verkar för nöjd med det arbete som har gjorts här, och det beklagar jag verkligen. Jag hade önskat att regeringen hade visat ett större engagemang i frågan och
lagt fram förslag, till exempel förändringar av smugglingslagen som Larmtjänst har föreslagit här, som hade kommit till rätta med de här problemen. Tack för det. Då går ordet till finansminister Magdalena Andersson. Varsågod. Fru talman, jag tror faktiskt det är naivt att tro att en ändring i smugglingslagen kommer till rätta med problemen. Då undrar jag i så fall varför man inte gjorde det under de 8 år som Kristdemokraterna satt i regeringsställning. Så enkelt är det inte, utan det krävs ju mer och andra åtgärder. Men det som jag tycker Hampus Hagman inte svarar på är, som jag sa till er, vi har en organisation i Sverige som har en yrkeskår som är proffs, utbildade och rekryterade för att beivra brott och jaga brottslingar och beslagta stöldgods. Och så har vi en organisation, Tullverket, som utbildar och rekryterar sin personal i ett annat syfte, i liksom en annan verksamhet. Om vi nu behöver öka de samlade resurserna för att stoppa de här brotten, för att stoppa stöldligorna, om vi ska satsa extra pengar på det, är det inte bättre då att satsa på de som är proffs på att jaga stöldligorna, snarare än på tullen som är proffs på något annat? För vi måste ju ändå satsa mer pengar. Vi kan ju inte heller, det utgår jag från att Kristdemokraterna inte heller vill, att tullen ska göra mindre vad gäller kontroll av införsel. För där måste vi ju tvärtom, nu måste vi steppa upp införselkontrollerna, för vi har för mycket vapen, det är för mycket sprängningar och det är för mycket narkotika i Sverige. Så här har ju regeringen i upprepade tillfällen gjort stora tillskott till tullen för att de ska jobba mer aktivt för att stoppa införsel. Så jag vill inte se en situation där tullen gör mindre införsel och börjar jobba mer på utförsel, så att vi får mer vapen och sprängmedel och knark på våra gator och torg. Det är inte vad Sverige behöver. Utan då behöver vi öka de samlade resurserna om vi ska göra mer. Men om vi då ska öka de samlade resurserna, inte bättre då? Det är det jag är lite för svårt att förstå. Är det då inte bättre att satsa de resurserna på de som är proffs på att jaga stöldligor? Rekryterade, utbildade, erfarna. Är det inte de som vi ska satsa resurserna på? Det måste väl ändå vara ett mer effektivt sätt att använda skattebetalarnas pengar. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Hampus Hagman. Varsågod. Fru talman, jag tycker att jag svarade på alla de frågorna. Polisen behöver få mer resurser. Polisen behöver bli många fler. Och Tullverket behöver bidra till att bekämpa brott. Jag svarade på alla de frågorna. Att Magdalena Andersson försöker få det att låta som att vi vill att Tullverket ska göra mindre av införselkontroller, det är ju fullständigt felaktigt. Senast i förra veckan var det en omröstning här i kammaren där vi kristdemokrater hade förslag om utökade postspärrar för att kontrollera fler typer av varor som kommer in i Sverige. Och som sagt, vi kristdemokrater har ju bidragit till att göra stora tillskott till Tullverket. 90 miljoner kronor i den senaste budget som vi fick igenom i den här kammaren. Så jag tycker att Magdalena Andersson målar upp en väldigt konstig motståndare som hon sedan debatterar mot. Regeringen har tagit fram ett förslag, men under hösten har det blivit tydligt att det förslag som har tagits fram, det räcker inte till. En rad remissinstanser påpekar detta. Det kommer inte innebära fler utförselkontroller. Inte minst tullen själva skriver ju detta i sitt svar. Och jag menar att vi måste ta till oss av den här kritiken från remissinstanserna. Jag vädjar till regeringen att ta till sig av kritiken och omarbeta förslaget så att det blir riktigt kraftfullt och en gång för alla kan stoppa de här stöldligorna. Det här är verkligen inget litet problem. Nu måste vi göra någonting. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till finansminister Magdalena Andersson. Varsågod. Fru talman, ja, förra replikskiftet då trodde Hampus Hagman att stöldligorna skulle stoppas genom att ändra smugglingslagen, och nu tror han genom att ändra den här delen av lagstiftningen för tullen. Jag tror att Hampus Hagman har fel.
Jag delar helt Hampus Hagmans uppfattning att vi behöver bättre koll på stöldgodset som förs ut ur landet. Det är därför som vi har vidtagit flera åtgärder, krävt att myndigheterna samarbetar bättre. Vi har ju kraftfullt byggt ut Polismyndigheten, fördubblat antalet polisutbildningar, startat två nya polishögskolor. Vi har också tittar nu särskilt över om polisen behöver andra verktyg för att kunna arbeta mer effektivt mot de internationella stöldligorna. Men där jag tycker inte att jag hör något argument från Hampus Hagman varför det är tullen som ska göra polisens arbetsuppgifter. Jag delar helt uppfattning om att det kan vara bra att ha mer utförselkontroller, särskilt om man gör det underrättelsebaserat. Det är ju så myndigheterna bedömer att det är mest effektivt att arbeta. Men de verktygen finns ju redan idag. Polisen har ju alla möjligheter i världen att kontrollera utförsel av stöldgods. Så låt oss då satsa på polisen, som är proffs på detta, så att de kan ta krafttag mot de internationella stöldligorna. Tack för det. Debatten med anledning av interpellation 300.